i den stora byggnaden. Ja, det är en stor sten 70 här. Det är två som ligger bakom den. Döda är en av dem. Fan, jag inte ser var. Typ där. Han pekar vid kanten av lagret. Jag har två mag kvar. Någon är visst. Jag tog honom med granat. Han där längst bort vid lager. Ja, ja, jag tog honom med granat. Jag har nog skott att du vill ha. Ja, jag behöver faktiskt skott. Jag sitter ganska safe här. Ja, 556, ge mig. Ingenting! Vi måste ut härifrån. Rakt upp. Pekar bakom trädet. Han är borta. Jag fick lite ammo av honom. Ja, den kommer 80, rakt uppåt. Var kom det? Backen där. Ja, han knockade mig. Jag såg honom inte alls. K98. Ja, där är han. Träffa honom. Åh, oh, här är en på mig. Nä, fittan. Han låg i gräset där. Fittan nästan på mig. Fittans håra. Men dumt. Det är två skilda killar. Nej, det är samma lag. Samma lag. Du står han. Där är han. Ah, nice. Du tog bara det. Sex kill.